Hej allihopa! Idag så har jag tänkt att göra en liten haul-video. Jag hade egentligen inte tänkt att göra den här videon förrän om några veckor, men jag kände att jag inte riktigt kunde hålla mig. Det är nämligen så att jag fortfarande väntar på lite grejer som jag beställt som har blivit försenat. Men jag tänkte att jag kan göra en ny haul-video då. Jag tror det ändå är tillräckligt med produkter för att göra en haul-video på det som jag fortfarande väntar på. Så därför tänkte jag att jag kunde visa det som jag har köpt hittills i alla fall. Och jag tänkte börja med lite speciell hudvård, om man säger så. Det är nämligen så att jag har beställt lite ansiktsmasker från Asien på eBay. Och det är väl de här egentligen som är mest speciella. För det här är Snail Hydrogel Mask. Och det här är ansiktsmasker med snigelsekret. Vilket låter hur äckligt som helst. Men jag läste recension om de här på en svensk blogg. Jag tror det var hos Fröken Rosa. Och hon tyckte att de här var superbra och just väldigt återfuktande. Och som ni vet så har jag torr hy. Så jag blev helt enkelt väldigt nyfiken på att testa de här. Och jag tror att 3 stycken kostade typ 35 kronor eller något sånt. Så jag tänkte att jag lika gärna kunde beställa hem och testa. Sen så beställde jag 3 stycken till och det här är från samma märke. Och märket heter förresten Elisha Koi. Och de här heter Rice Bran and Arbutin Pure and Radiant Care. Och det här är typ lite så blekande masker. Ni kanske vet att i Asien så är det väldigt populärt med så blekande produkter. Och då kanske ni undrar, men varför vill jag blekande produkter? Jo, det är för att det är också att det typ bleker så här akneärr eller om man har liksom så här märken och så från finnar. Och där har jag en del, alltså det är liksom röda märken som det tar jättelång tid för dem att försvinna. Så det ser ut som att jag liksom har finnar fast jag inte har det, utan det är bara märken efter finnar. Och då tänkte jag att de här kanske kunde hjälpa, jag vet inte om de kommer göra det, men jag tänkte att kanske, man kan ju testa i alla fall. Och både de här och de andra maskerna är också sådana sheet masks som man lägger på och ser jätteläskiga ut. Men jag gillar verkligen sådana masker, jag har testat några andra från Asien för ett tag sedan också och de tyckte jag jättemycket om. Så det ska bli kul att testa de här med. Och jag tror de här andra maskerna också kostar runt typ 35 kronor för 3 stycken. Och som sagt, de är köpta på eBay och om ni vill kan jag länka säljaren här nedanför. En till grej som jag beställt på eBay är Soap & Glory Hand Food. Och det här är en handkräm och jag hade den här handkrämen för ganska exakt ett år sedan. Men då hade jag den lilla versionen på 50 ml. Och då älskade jag den och jag har egentligen velat köpa den flera gånger sedan dess. Men det har aldrig blivit av för jag har blivit lite lat just för jag måste beställa från eBay. Och oftast när mina handkräm tar slut så behöver jag en direkt. Men nu så var jag lite i tid ute, vad säger man? Jag var ute i god tid den här gången så jag har beställt den här och den är på 125 ml och den kostar ungefär 75 kronor på eBay. Jag kan länka även den säljaren om det är någon som vill veta vart jag har köpt den eller vem jag har köpt den av, så kan jag länka den säljaren här nedanför. Men i alla fall, den här handkrämen är superbra och den luktar jättegott så jag ser fram emot att använda den igen. Sen så har jag även köpt lite nagellack. Dels har jag köpt 3 stycken nagellack från Depends vårkollektion. De hade 3 för 59 på Kicks och det var faktiskt bara 3 stycken som jag ville ha från kollektionen. Så då passade jag på när de hade erbjudande. Så de jag köpte är det här gröna med nummer 390. Sen köpte jag nummer 391 som är en fin så lite peach korallfärg. Och jag älskar sådana färger till vår och sommar. Och sist men inte minst nummer 393 som är en jättefin typ så turkosblå färg. Sen har jag faktiskt även köpt ett sånt här kit från Seate och det här kitet har jag varit väldigt nyfiken på. Men jag tycker att de här kitten ändå är ganska dyra så det är liksom inte att jag velat köpa det direkt. Men så hade de rea på det här så den kostar halva priset. Den har kostat 299 och nu kostar den 149,50. I alla fall så är det här deras Chalkboard Manicure Kit och det här är riktigt häftigt tycker jag. För man får med en
ett svart nagellack. Och när man målar med det här så blir det typ som alltså en så griffeltavla. Ungefär. Och sen så får man 4 stycken pennor som man kan måla på den här med. Och blir det fel så ska man kunna tvätta bort det med vatten. Alltså att man bara tvättar bort det här med vatten så man kan måla om. Och sen sist men inte minst så får man också ett matt topplack som man lägger sist av allt liksom. Anledningen till att jag valde att köpa den här just nu var för att jag faktiskt verkligen behöver ett nytt matt topplack. Det som jag har segat ihop totalt och jag är så här super sugen på att göra matta naglar. Jag är helt inne i det just nu. Så därför behövde jag ett nytt matt topplack och jag har varit väldigt nyfiken just på det här kittet för jag tycker det ser så häftigt ut. Så då tänkte jag, ja men om jag får ett matt topplack och det här för samma pris som om jag skulle köpa typ ett annat matt topplack så kan jag lika gärna testa på det här, så det ska bli jätteroligt att testa. Och jag funderade faktiskt på att göra en video sen när jag använder det här, så om det är något som ni vill se så kan ni kommentera. Dock så kommer det nog dröja lite för jag vill spara ut mina naglar lite innan jag har det här, för annars kommer jag knappt få plats att måla något ändå. Men om ni vill se det sen när jag har sparat ut mina naglar lite, då kan ni kommentera så fixar jag. Till sist så har jag även 2 sminkprodukter att visa er och det är 2 väldigt, väldigt roliga sminkprodukter tycker jag. Och vi kan börja med det första som är en läppprodukt och det är det här läppglanset från Urban Decay. Och det är ett av deras Naked läppglans och det är i färgen Liar. Och ni vet ju att jag älskar Naked-paletterna och jag älskar läppglans, så därför kändes det liksom inte mer än rätt att jag i alla fall testar på ett av deras nya läppglans. Jag har testat det några gånger hittills och jag tycker verkligen om det och jag tror att när den här videon kommer upp så har jag skrivit en recension om den här på bloggen där ni också ser färgen och så hur den ser ut swatchad och på läpparna. Så jag kommer länka det inlägget här nedanför om ni vill gå in och kika och läsa mer vad jag tycker om det. Men ja, bara förpackningen är ju hur snygg som helst alltså, så Sist men inte minst så har vi typ det bästa av allt och ni som såg gårdagens video har redan sett den här, men det är i alla fall ett rouge från Lancome och det här är deras blush highlighter Rose Ballerina och alltså det här rouget, det är så fint att jag typ vill gråta lite. För det första så, alltså kolla den här förpackningen, nu ser ni ju knappt eftersom det speglar sig. Där har ni kameran förresten. Men det är liksom typ spegelyta och så har den en rosa rosett och sen står det i rosa Lancome här. När man öppnar så har man en spegel här och sen själva rouget och jag kommer zooma in på det här så ni får se det. För det är så himla fint, det är liksom en ros i rouget och sen så står det Lancome. Och färgen i sig är också superfin, det är det som jag har på mig idag och som ni också såg i tutorialen som kom igår och som är den som jag har idag. Okej, det där blev jättekonstigt, men sminkningen som jag har just nu har jag filmat en tutorial på som kom upp igår, så om ni vill se det så är det bara att ni går in och kikar. I alla fall, det är så fint alltså. Det här kommer jag älska. Nej men seriöst, jag har aldrig köpt ett så här dyrt rouge, jag vill inte ens säga vad det kostar för det är alldeles för mycket för ett rouge. Men alltså nu när jag har det så känner jag att det är fasen värt det, för fy fasen så fint det är alltså. Och det var allting som jag hade att visa den här halen och som sagt det kommer komma en till om några veckor när resten av produkterna har kommit. Men det här var i alla fall allting som jag hade att bjuda på idag. Så ni får ha det så jättebra och glöm inte att gilla videon om ni tyckte om den. Och glöm inte att kommentera om ni vill se en video när jag använder det här sen någon gång i framtiden. Vi hörs i nästa video. Hej då allihopa!